God morgon, internet. En sak idag ska handla om de här helt fantastiska communities som växer fram här nu, som jobbar med att utifrån verktyg runt artificiell intelligens och öppna data och tillgänglig hårdvara och överhuvudtaget det ekosystem som vi har idag av möjligheter gör fantastiska saker. Och jag måste bara backa bandet, för jag läser en artikel i Wired som handlar om hur det 1975 på vintern hände en sak som fick konsekvenser. Steve Wozniak signade upp för en liten klubb som hette Homebrew Computer Club. Och det var alltså ett gäng som samlades för att runt den tidens mikrotransistorer och den tekniska utvecklingen som skedde just då, helt enkelt snickra och hemmabygga lite datorer. Man kan säga att det här är en slags datoriseringens eller digitaliseringens inledning med mycket så här do it yourself, alltså man skapar själv, man byggde enkla grejer utifrån de förutsättningar som fanns. Och för min del, när jag var ung och växte upp, så var det inte så mycket det, men då var det fotoklubben istället. Alltså vi samlades där och vi framkallade tillsammans och vi bytte gluggar med varandra, vi kommenterade varandras bilder och så vidare. Men hela den här do-it-yourself-grejen, det är samma sak med en syjunta eller att man träffas och stöper ljus eller sådär. Men nu finns det då en ny aspekt på det här. Och det är alltså hur unga nyfikna, eller gamla nyfikna för den sakens skull, idag kan träffas och bygga helt fantastiska saker baserat på liksom artificiell intelligens som ju är exceptionellt tillgängligt idag. Det är bara upp med kreditkortet och köpa in sig på Watson eller installera TensorFlow. Och du vet, alla de här stora företagen som vi har pratat om, de här organisationerna, de släpper ju sina verktyg och redskap väldigt fritt där ute så att man kan arbeta med dem. Vi har väldigt tillgänglig och enkel hårdvara, en liten Raspberry Pi som väl kostar $10 kanske, kan du göra fantastiska saker med idag, utöver då att liksom tekniken finns överallt och det är busenkelt att bygga en mobilapplikation och checka in den och sådär. Och vi har hela öppna datarörelsen som fyller på med massor med goda data här som man kan bygga och skapa saker på. Så att do it yourself 2018, det ser inte riktigt ut som do it yourself gjorde 1975. Och i en artikel här då i Wired så nämner man då hur det gör så här konstiga grejer. Någon bygger en AI-bot som kan skriva egna rapplåtar. Någon skapar en applikation som faktiskt fungerar. PlantMD som du kan använda för att diagnostisera sjukdomar på växter. Och, alltså överhuvudtaget är en snubbe i Japan som kör en dry cleaning, vad heter det, kemtvätt på svenska, va? Bygger en lösning för att automatiskt ta bilder på och analysera plaggen som kunderna lämnar in så att inte folk behöver stå där och tagga det här manuellt. Och så. Alltså det, förutsättningarna och möjligheterna är så enorma idag. Men det som är intressant med detta är att de här innovationerna, de stannar ju liksom inte hos mig. Jag menar, när jag var med i min fotoklubb och vi tog lite bilder, då var vi ju liksom 14 pers i den här lilla klubben som kunde dra nytta av varandras kompetens och erfarenheter. Och till och med i den gamla Homebrew Computer Club så var det ju inte mycket som kom utanför den klubben. Jag menar, att Steve Wozniak och Steve Jobs startade Apple utifrån det, det är ju en anomali i sammanhanget. Det mesta stannar ju liksom i den här lilla klubben. Men idag är ju förutsättningarna helt annorlunda. Så att jag menar, det som de stora företagen släpper loss möjligheter. Vi kan köpa Watson för en 7 cent i timmen, tror jag. Och vi kan komma åt TensorFlow från Google och vi kan liksom jacka in i de här stora systemen och hämta hem dem. Vi kan köpa hårdvara som nästan inte kostar någonting. Vi har makerspaces som är öppna där vi kan gå dit, liksom engagera och så vidare. Men det som är mest spännande är att vi bygger inte bara för oss själva längre, utan vi bygger för någonting mycket större. Och jag tror inte att vi riktigt kan föreställa oss vilken exponentiell kraft det finns i det här, i synnerhet när vi nu då kopplar upp, som vi nämnde här om dagen, den andra hälften av jordens befolkning, och de kommer med sina problem och sina utmaningar och sina möjligheter och sina tankar på var det här kan ta vägen. Jag ville bara säga det, jag tycker det är fantastiskt, det är så häftigt. Och på ett sätt kan jag önska att jag var ung idag, men jag får vara nöjd med att jag åtminstone lever idag.
i denna underbara tid. Det här var En sak idag med mig, Joakim Jardenberg, och vi ses imorgon igen som vanligt.